Yes, sådär. Medan ni tittar lite på en promenad genom ett helt nedstängt New York City så ska jag berätta lite om vad som har hänt den senaste tiden. Som ni vet, från tidigare film alltså, så blev ju mitt konto på Facebook raderat. Och det är ett konto som jag har haft i 12 års tid. Och alla efterforskningar, alla inlägg och så vidare, allting är raderat. Tillsammans med massvis av filmer, inte minst filmer där jag konfronterar korruptiker eller politiker som är korrupta. De filmerna är också raderade. Och jag har ju varit i vidare kontakt med Facebook och de anger ju helt enkelt bara att vi kommer inte att häva den här borttagningen. Du kommer alltså inte få fortsatt tillträde till Facebook. Och i 8 timmar så lyckades jag ha ett nytt konto. Då jag skapade ett nytt konto på en ny dator på en annan IP-adress. Men sen ungefär vid samma tidpunkt som det första kontot som jag haft då i 12 år. Som det togs bort, ungefär 20:10 på kvällen. Så raderades också konto nummer 2. Och anledningen är ju inte att jag bryter mot några riktlinjer. Eftersom på frågan om vad är det ni hänvisar till så får jag bara svaret av att av säkerhetsskäl så kan vi inte berätta varför ditt konto har raderats och vad som ligger till grund för det här beslutet. Så det är helt enkelt sanningen som skrämmer somliga människor som ja, inte är bra individer helt enkelt. De är inte bra människor. Och de har utövat påtryckningar mot Facebook. Det går ju inte att tolka på något annat sätt faktiskt. Och med det innebär det alltså att massvis av efterforskningar, 12 år av efterforskningar, alltså ända sedan 2008 till den här helgen, massvis med sådan efterforskning har raderats. Tillsammans med massvis med filmer där jag konfronterat korruptiker, som jag kallar det, alltså korrupta politiker. Både i Almedalen men också på andra platser och pratat om då penningskapandet bland annat. Hur kommer det sig att vi låter privatägda storbanker skapa det allmänna betalningsmedlet ur tomma luften? Och Facebook har ju också ekonomiska intressen med sin verksamhet. Även om de då inte tar betalt för att ni ska skapa ett konto så är det ju faktiskt annonsintäkter och så vidare. Och som de säger, om du inte betalar för produkten så är det du som är produkten. Facebook har ju ertappats med att också sälja användaruppgifter. Nu är de ju tydliga med sina riktlinjer till användarna och säger att det inte alls vad de gör. Men till och med mainstream media har ju pratat om det här. Hur man ja, skräddarsyr och anpassar annonser efter innehåll eller information som man får från användarna. Och det är bland annat ett sätt att använda användaruppgifter i ekonomiska syften då. Men i alla fall, det var en annan kanal här på YouTube som gick ut och gjorde en film om det här efter att mitt andra konto raderades. Och precis som han sa, det som kommer hända er människor, det är att ni kommer sitta och se en film eller läsa ett inlägg någonstans och tänka just det, ja, men det har inte drabbat mig ännu. Men så kommer det en dag och sen är det för sent. Och som han säger, då kommer ni sitta där och tänka vad var det nu han sa i det där inlägget som verkade så viktigt? Ett inlägg som försvann igår, ja, det var ju exempelvis det om negativ inlåningsränta. Och det kommer nu med bankerna. Det är ute i mainstreammedia till och med. Och det här är någonting som jag har talat om i många år. Jag har till och med animerat film för på ett barnsligt enkelt sätt förklara vad det här är och vad det innebär för oss människor. Det finns på YouTube-kanalen. Ni kan gå in och kolla på de animeringarna. De finns där. Sen är det en fråga, hur länge får YouTube-kanalen finnas kvar? Det är viktigt att ni går in på min Patreon till exempel, Mattias Andersson. Där ni kan skicka meddelanden. Då kan jag till exempel ta era mailadresser. Och om jag skulle behöva flytta min mediekanal eller den här YouTube-kanalen eller så vidare till någon annan plattform exempelvis, då har jag ju en möjlighet att kontakta tillräckligt många för att ni ska föra ordet vidare. Och ja, få fler att känna till var det fria ordet befinner sig nu när det inte längre får finnas. På Facebook då till exempel.
Men sen ska jag ta upp en annan händelse som jag tycker är lite intressant. Och det är Annie Lööf som influencer. Eftersom sanningen är ju så... Alltså sanningen är ju inte bekväm till att börja med. Att tala sanning. Alla säger ju... Vi har ju liksom en kultur i Sverige. Precis som komiker för mycket, mycket länge sedan och samhällssatiriker pratade om att tala sanning. Nej, du ska tala sannolikhet. Alltså, prata inte sanning. Det har väl nästan blivit ett mantra här. För att en sanningen kan ju kränka någon. Eller att, ja, låt säga, din pension kanske inte kommer vara lika mycket värd. Eller kanske vara helt borta vid det ögonblick som du, ja, sträcker dig efter den. För att du har nått 65 års ålder till exempel. Eller pensionsåldern. Den kan ju vara något helt annat än 65. När det är din tur. Och om vi då pratar om det. Det kanske inte är bekvämt att prata om att pensionerna kanske inte finns där så småningom. När det är dags för dig att uthämta den. Men det är ändå sanningen. Det är så det ligger till. Och det måste ju vara tydliga med. Vi måste faktiskt vara tydliga med att om vi kommer bort ifrån lögn och förbannad dikt, då måste vi tala sanning. Om vi vill få bort korruption, om vi vill bli av med maktmissbruk och så vidare, då måste vi tala sanning. Och då kan vi inte tysta det fria ordet. Och Sverige har ju redan ett väldigt dåligt internationellt anseende. Till exempel Julian Assange som sitter fängslad. För att ha bedrivit journalistik. Det hade kanske låtit annorlunda i pressen ifall det var så att han hade avslöjat krigsbrott som begåtts utav en annan, ett annat land. Till exempel om det var Kina eller Ryssland som hade dödat civila. Då hade han kanske inte fått sitta i fängelse i Storbritannien. Eller bli jagad av svenska myndigheter. Eller? Kan ligga någonting i det. Inte sant? Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är bara jävligt trött på att sanningen finns ju rakt framför er. Men den tycks ändå vara så svår att ta in. Alltså, om pengar nu är viktigt för er till exempel. Hur lång tid... Alltså, är det inte värt då till exempel att gå in och titta på den här spellistan jag lagt upp om monetär mekanik? Så här skapas pengar. Så här fungerar penningsystemet. Alltså, man har ändå öppet sagt i Sverige att ekonomi handlar om att få 20% av människorna att ta pengar ifrån de övriga 80% som är ekonomiska idioter. Det har man öppet sagt. Statsministern, för detta statsministern då, Fredrik Reinfeldt. Han skrev ju en bok som heter Det sovande folket, där han skriver 50 sidor in att svenskar är mentalt handikappade. Det är liksom, det var innan han var statsminister. Och på 90-talet han skrev den boken. Hur länge ska det dröja innan vi liksom gör mer än bara stänger av den obekväma sanningen? Eller ja, som de här tre aporna. Den ena håller för mun, säger ingenting. Den ena blundar och håller för ögonen. Och den andra visslar och trycker fingrarna i öronen. Ja, så Annie Lööf som influencer i alla fall. Tillbaka på det spåret. Annie Lööf ska bli influencer, säger de nu. Gjort det gjort. Det har hon gjort. Hon har startat en YouTube-kanal. Hon har blivit influencer. Hon ska vara influencer på YouTube. Problemet här, det är att nu möter hon verkligheten. Och hon börjar väldigt snart inse att YouTube är inte en skyddad miljö så som en tv-studio äger direktivstyrd plattform som ja, SVT eller någon annan sån här medieplattform som hon använder sig av i vanliga fall med förberedda frågor, förberedda svar och så vidare och så vidare. Publik som är vänligt inställd och så vidare och så vidare. Och personer som intervjuar är dessutom också alltid vänligt inställd. Men det är inte alla på YouTube, för där ute möter de faktiskt befolkningen, vanliga människor. Och vad det innebär, det är att
hon plötsligt möter mångfaldigt fler negativa responser än positiva responser. Och det här, det är inte jättebra ur en PR-strategisk synpunkt. För det får ju faktiskt det får ju faktiskt andra människor som går in och tittar på kanalen att inse att hon är inte så populär. Och människor har en förmåga att om de inte har en egen åsikt eller egna tankar, så har de ju en förmåga att följa ström. Och vad händer då om hon går ut och blir influencer och människor i massvis trycker en dislike istället för att gilla det hon lägger ut? Jo, det är att människor följer strömmen och inser att den här människan kanske inte är någonting att hänga i julgranen. Så det här blir en chock. Det kommer bli en chock för politiker, korruptiker, makthavare att möta verkligheten. De är inte så omtyckta som de tror själva. Men så som Svenska Dagbladet istället uttrycker sig i frågan, så är det så att Annie Lööf förtjänar en OS-medalj i strategiskt tänkande för att bli influencer. Ni som har varit inne och kollat på hennes kanal, ni förstår ju såklart att det gör hon nog inte, med tanke på hur många dislikes hon har fått i förhållande till hur många likes. Och det där är vad jag menar med OS-medalj i strategiskt tänkande. Nej, det är klart att hon inte skulle få det. För det är ju väldigt dumt att lämna de här trygga miljöerna där allting är förberett för hennes fördel, eller till hennes fördel. Och på samma vis så är det ju inte heller någon OS-medalj i strategiskt tänkande till den person som tar bort mig och andra från Facebook. För det betyder ju bara att ännu fler människor blir intresserade av att ta reda på vad egentligen som har sagts av den person som blir raderad från Facebook. Och det kan man se. Den senaste filmen jag gjorde hade ju många fler tittare på kort tid än vad filmer vanligen har på min kanal. Och jag passerade även 3000 prenumeranter. Den nivån passerades också. Och sen så ökade mängden individer som ville bidra monetärt till att jag kan göra fler filmer. Och den här filmen till exempel hade ju inte gjorts om inte de hade betett sig så som de gör. Så att det får ju en blowback-effekt. Och det innebär helt enkelt att om man skulle använda sig av den här taktiken, som så många är medvetna om får motsatt verkan, så är det ju faktiskt väldigt trängt. Situationen, läget, det är väldigt trängt för dem just nu. Och jag ska ta upp en annan sak på ämnet eftersom vi tittar på New Yorks gator. En politiker i Demokraterna, Alexandra Ocasio-Cortez, AOC brukar hon förkortas, även i medierna. Hon skrev ju på följande vis i maj det här året: "It's vital that governors maintain restrictions on businesses until after the November election, because economic recovery will help Trump be re-elected. A few businesses' closures or job losses is a small price to pay to be free from his presidency. Hashtag keep us closed." Och det hon alltså gör, den här tweeten har hon ju senare deletat, men den delades över 20 000 gånger. Det AOC då gör, det är helt enkelt att hon erkänner ekonomisk krigföring på hemmaplan. Hon erkänner att om ekonomin under Donald Trump som president skulle gå för bra i USA, så skulle det innebära fördelar för honom i det amerikanska valet nu i november. Och därför så bör varje regional, statlig, alltså state så att säga då, politiker i USA som har förmågan kräva att gatorna ser ut så här igen, stängt överallt, och att företag går omkull om de så måste, och att människor förlorar sina arbeten om de så måste, bara inte ekonomin går bättre
så att alltså, amerikanska väljarna skulle se det som en fördel för Trump, eller att det är på grund av Trumps presidentperiod. Och vi ska titta lite på filmer från upproriska individer i USA. Precis som tröjan säger, all wars are bankers' wars. USA har ju också problem med att den federala reserven skapar pengar vid skuldsättningen av den amerikanska staten. Och den amerikanska Federal Reserve är ju privatägd. Det är ju någonting, alltså centralbanken i USA är privatägd. Det är viktigt att komma ihåg. Jag har gjort en animering om också det. Och den kan ni också gå in och titta på. Men alltså, all wars are bankers' wars. Ni känner ju till, såklart, att utomlands, när USA har gjort militära interventioner, så har det ju antingen skett via så kallade boots on the ground. Alltså man har satt in reguljära trupp. Gått in i Irak till exempel. En invasion i Irak. Så har ju skett. Men det finns också platser där det av politiska skäl inte går att sätta in reguljär armé. Reguljär trupp. Det är inte uppskattat globalt sett inom världspolitiken. Man kan inte skicka amerikanska trupper runt om i hela världen. Det kommer inte se bra ut. Man intervenerar här och var med andra medel. Man stöttar ekonomiskt och militärt och med informationsplattformar eller med så att säga medieplattformar, så stöttar man oppositioner. Och stundom så använder man också oppositionella, beväpnar dem och ser till att de gör uppror eller faktiska militära våldshandlingar som inte amerikansk trupp är benägen att göra. Vi har Kuba till exempel, Bay of Pigs, Grisbukten under kalla kriget. Det är en sådan händelse då CIA alltså ser till att människor som har lämnat Kuba beväpnas och invaderar sitt eget tidigare hemland. Och det är alltså det här som det finns väldigt tydliga tecken på. Att det är just det som sker i USA just nu. Alltså att man inte har förmåga att återta makten över presidentadministrationen. Och då använder typisk sån här krigföring som sker i skymningsläge. Alltså asymmetrisk krigföring. Man skickar in svartklädda figurer som tänder eld på saker och skapar kaos. Yes. Vill ni se fler sådana här filmer, gå in och prenumerera på kanalen. Se till att gå in på www.patreon.com/Mattias Andersson. Mattias med TH, Andersson 2S. Mattias Andersson, lägger upp en bild där. Och sen så har ju flera hittat över till Instagram där kontot heter The Free Swee. Och det lägger också upp här så ni kan se. Och så går ni in och prenumererar på den här kanalen. Och gå också tillbaka och se tidigare uppladdade filmer på den här kanalen. Så att ni vet vad det är som har censurerats. Vad det är man inte vill ha på Facebook. Ni ska inte få känna till hur bankerna skapar pengar, hur monetärmekaniken är funtad och så vidare. Och så finns det ju flera geopolitiska händelser som har analyserats. Och så finns det ju jättemycket historik som är viktig. Historia betyder ju att undersöka för övrigt. Så titta på det där. Titta på det. Jätteviktigt. Tack för att ni såg det här också. Dela det här vidare såklart. Jag kan ju inte göra det längre. Till exempel på Facebook. Dela det vidare. Det uppskattar jättemycket. Tack ska ni ha. Thank you.